Jag kom på den ur en annan idé. Jag läste en roman som utspelar sig under 20-talet, 30-talet i de här miljöerna och fick tanken att skriva en pjäs. Man har ju förknippat de dagliga författarna med sånt flanerande på Esplanaden och att man sitter på Kempo Catani och dricker lite punch och tar det lugnt sådär. Men det är ju liksom frapperande dels att det här är den här manliga bilden. De kvinnliga författarna skriver mycket mer drastiskt och mycket mer samhällsorienterat om den här tiden. Som alla pjäser handlar den ju om kärlek och det kanske genomgående det här manligt, kvinnligt, inte bara i form av kärlek och attraktion utan också i form av antagonism och kamp. Och genom att det är det samhälle som det är i Finland som under den här kanske lite liksom lättsamma flanörytan ändå döljer så våldsamma spänningar som det gör. Det är ju inte många år före inbördeskriget. Så kommer det att handla just om det här samhällskonflikten. Från början så letade jag bara upp en del berättelser, en del historier som jag tyckte att kan fungera på scenen. Vissa är längre, 2-3 av dem är sådana längre som går över en hel akt. En del är kortare som antingen är 3-4 scener bara eller rent av kanske en scen, sådana novellistiska små historier. Och sen å andra sidan har jag ju lekt med att det är lite olika stilart. Både sådär genremässigt, här finns sånt som är väldigt, väldigt liksom lättsamma och humoristiska inslag och sen finns det mycket tyngre och allvarligare och melodramatiska nivåer i det här. Så att det är lite lek med det och sen också med att olika sätt att berätta på scenen. Jag tänker ju alltid att jag vill göra den föreställning som jag själv vill se. Och vanligen vill jag tycker om att se föreställningar som är liksom rika och breda och innehåller väldigt mycket olika synvinklar och perspektiv och personer och saker och sådär. Men jag tror att vi ibland föreställer oss att föreställningar ska vara liksom entydigare, vi vill se en komedi eller vi vill se något som är berörande och sådär. Men jag är på något sätt alltid ute efter både och.